Hej på er! Nu skrabblar det i boxdörrarna. Hästarna vill ut. Vi tänkte försöka svara på en följarfråga idag. Precis. Hur lär man sig att rida utan rädsla? Ja, och lite spontant så kan jag känna så här, det här är fortfarande lite tabubelagt, för man vill inte säga att man är rädd, eller hur? Nej, det är lite halvt om halvt skämsmössa på det här. Men en sak som vi tycker är väldigt viktigt i de här frågorna, det är att vi framförallt berätta det för våra kompisar hästarna. Ja, för de känner ju när vi är rädda. Och om vi inte är ärliga med det för dem, då kan det ju uppstå riktigt farliga situationer. Så därför, nyckel nummer ett. Berätta för er kompis. Jag är lite osäker. Jag är lite rädd. Det kan vara olika anledningar. Så berätta gärna varför. En annan sak som jag också kommer att tänka på så här spontant är att göra saker trots att man är rädd, då är man ju väldigt modig. Och det här kan man ju faktiskt öva på och vara modig. Ja, ta det i små etapper. Var lite lagom modig. Gå lite utanför din komfortzon varje gång. Och det är alltid bra att ha någon med sig som stöd om man ska till exempel sitta upp på en häst när man är rädd. Precis. Jag har ridit sedan jag var 3. Jag har varit skadad i diskbråck under 5 år. Och när mina diskbråck läkte ut, då blev jag helt plötsligt rädd för att ramla av. Och det är ju inte så konstigt egentligen. Men hur löste vi det då, Mats? Ja, dels så var det ju att vi stöttade varandra. Vi berättade för hästarna också. Om det var något specifikt tillfälle, någonting som de gjorde, så sa vi det till dem. Ta det lite lugnt, kompis. Jag är lite rädd här. Och det är ju kanske inte så där att hästarna förstår allt vi säger, men det händer någonting med oss. Och det vi utstrålar till hästarna när vi yttrar de här orden högt, det är i alla fall vår erfarenhet. Så för att sammanfatta. 1. Berätta det för din hästkompis. Han eller hon känner när du är rädd. Var ärliga mot er själva också. Inte bara hästarna. För det är inte onormalt att vara rädd. Framförallt om man har varit med om ett trauma. Att man har ramlat av eller det har hänt någonting runt omkring som beror på lite yttre faktorer och sånt där som man inte kan rå på alla gånger. Berätta det. Och våga gå utanför komfortzonen lite i taget. Man kan tänja på gränserna lite grann. Och framförallt ha mer än någon som stöttar. Det har för mig varit jätteviktigt. För att våga igen. Ja. Jag tycker det är bra så. Lycka till hörni. Det är många som är rädda där ute. Har ni en fråga, skicka in den. Dra ett sms eller mejl. Då ska vi se om vi tar upp det. Och berätta lite grann hur vi har löst olika saker. För det har hänt oss grejer också. Faktiskt. Ta hand. Be safe.